trying to sell you another lie. You already bought too many. You can see it through my disguise, and I'm caught already. I don't know why I do these things. Guess I love your jealousy. Should've left, but I did it again. Now it all flies back at me, and I can't break your ball. I know it went too far. I should've gone home. How hard can it be to say no? I should've gone home. How hard can it be to say no? Varsågod, Nicky. Liam, det är imponerande att se hur vecka efter vecka hur du tar dig an utmaningarna och verkligen sätter din prägel på låtarna. Jag älskar din röst, men jag måste säga att så här, energin saknas lite ikväll på scen. Jag hade velat se att du verkligen maxar till fullt. Alltså, det är inte långt kvar till Globen. Inte alls. Men det som är roligt med dig, det är att varje gång du säger att det här är inte riktigt min stil, jag vet inte, så kommer du in och sätter det. Du är grym alltså. Thanks, man. Och det jag gillar med dig nu, jag börjar se att du har börjat få ihop ditt scenspråks-ID. Så att oavsett vad det är för genre så känner man din personlighet. Det är bra, tycker jag. Och du bevarar dig själv liksom på något sätt. Och det är skönt att se att du börjar slappna av liksom. Fortsätt att utmana dig själv bara så att det blir bättre och bättre varje gång. Men jättebra. Thank you. Ja. Mm. För mig är nog det här min favorit Måns-låt. Och jag håller verkligen med Måns också om att din hiphop-bakgrund, den tajmingen gör sig väldigt, väldigt bra med den här låten. Det blir din egen version, det blir unikt. Och jag måste bara säga så här, jag hoppas verkligen att du inte glömmer bort poppen när du går ut där i verkligheten. Jag vet att du kommer göra hiphop, men shit vad du levererar pop med din röst alltså. Det måste du fortsätta med. Ja. Keep it both.